I den här presentationen ska vi fortsätta titta på det kalla kriget och se hur det utvecklades och sen kom att upplösas, alltså klaras av, i slutet av 1980-talet och början av 90-talet. Den här bygger då på den tidigare presentationen om kalla krigets början förstås. Jag utgår från att du har koll på motsättningar mellan USA och Sovjetunionen. Antingen genom att du har sett den presentationen eller läst om det på annat håll. Direkt sådär, kring 1948-49, där har ju liksom kalla kriget satt igång på allvar. Och det är några år som är väldigt, väldigt spända. Men på 50-talet så kommer den första, vi kallar det för en avsvalning då. Och det har att göra med att Stalin dör 1953. Den nya ledaren i Sovjetunionen blir en man som heter Nikita Khrushchev, som överlag leder landet mycket mildare än vad Stalin gjorde. Khrushchev sätter igång det som brukar kallas för en avstalinisering. I det ingår att Stalins närmsta män blir borttagna från makten, och dessutom så tar man avstånd från Stalins allra värsta terror, hans övergrepp mot den egna befolkningen och så. Utrikespolitiskt så talar Khrushchev också om en väpnad samexistens. Han vill mildra de här motsättningarna mellan USA och Sovjetunionen och framhåller att bara för att vi har olika idéer om hur samhället ska organiseras och styras och så behöver vi inte hålla på och försöka utplåna varandra, utan vi kan ha två olika system i samma värld och de samexisterar då. Och det här låter ju trevligt förhållandevis liksom. Ja, vi behöver inte hålla på och kriga och bråka hela tiden. Och Khrushchev blir under 50-talet väldigt populär för att vara en sovjetisk ledare i västvärlden då. Många ser honom som en ny kraft. Nu är det en annan tid på gång liksom. Samtidigt så ska man ju vara medveten om att det här är ganska mycket politisk retorik. Ser vi till vad som faktiskt sker, så under Khrushchevs period vid makten så inrättas det allra främsta symbolen för kalla kriget, nämligen Berlinmuren. Det är då det delade Berlin i väst och öst. Där är det den östtyska regeringen som väljer att bygga Berlinmuren då, som avgränsar Västberlin från resten av Östtyskland, och den byggs då 1961. Officiellt så är anledningen till att Berlinmuren byggs, det är att man ska skydda sig undan en invasion från väst då. Men tittar man på hur den här muren var organiserad, så var det då en mur och så var det taggtrådsstängsel och minfält och kulsprutenästen och så. Men alla de sakerna var på den östtyska sidan, riktad mot östtyskarna, som muren påstods att den skulle försvara. Så ja, redan från början vet alla att den här muren inte är till för att hålla västs militära styrkor ute, utan den är till för att hålla Östtysklands befolkning inne, för att hindra dem från att fly till Västberlin. Och ja, den här muren blir då symbolen för själva kalla kriget, motsättningarna mellan USA och Sovjetunionen, och den blir också en symbol för Sovjetunionens dominans. Från den här Berlinmurens bygge och så går det inte så lång tid innan det här kalla kriget hettar till på allvar igen. Och då flyttar vi oss till det västra halvklotet, till Amerika. Det sker en
revolution i USA:s bakgård, nämligen på Kuba 1959. Så tar Fidel Castro och störtar den USA-trogna regimen där och upprättar ett mer självständigt Kuba. Det här gillar inte amerikanerna alls. Och de gör flera försök att eliminera Castro, men de misslyckas med det här. Och det enda det USA:s direkta fientlighet mot det här leder till är att Castro blir kompis med Sovjetunionen. Här ser vi när han och Khrushchev träffas. Så Kuba hamnar alltså i det sovjetiska lägret genom Castros revolution. Och Sovjetunionen bestämmer sig någon gång här i början av 60-talet för att använda Kuba som en slags sovjetisk missilbas. De börjar transportera sina kärnvapenmissiler till Kuba. Det här får amerikanerna reda på. De kör med spionplan över Kuba och fotograferar hela tiden och upptäcker att de här missilbaserna håller på att byggas. Och utifrån ett amerikanskt perspektiv så är det här ett jättehot. Vi har ju den här kärnvapenkapprustningen hela tiden, och amerikanerna vet inte riktigt hur de står sig i det. De tänker sig att men vi är nog ungefär lika. Och nu plötsligt upptäcker de att Sovjet håller på att bygga en massa missilbaser på Kuba. Vilket, om de får göra det, så kommer de få ett stort övertag. Massor av missiler som är jättenära USA och kan nå in och träffa USA på väldigt, väldigt kort tid. Så det här är inte alls bra. Det här måste stoppas. Det bör påpekas att ur sovjetisk perspektiv så var det här snarast en försvarsåtgärd så som de tänkte sig det. För i själva verket så visste sovjetledningen att de inte alls hängde med i den här kärnvapenkapprustningen. De visste att USA låg mycket före dem. Men det var någonting som de var väldigt noggranna med att inte tala om för någon förstås, utan de dolde det, och så försökte de i hemlighet jobba på att hitta strategier för att komma i kapp. Så utifrån deras perspektiv så var det här ett sätt att komma i kapp. Men så förstår inte amerikanerna det. De förstår det som att det är ett försök från Sovjetunionen att få ett övertag. Och det är det här som leder till den förmodligen mest omtalade konfrontationen mellan USA och Sovjetunionen, nämligen Kubakrisen 1962. Som är, man brukar säga, det här är en väldigt stor risk för att det ska bli ett tredje världskrig då, ett kärnvapenkrig i den här situationen. Problemet är ju ur det amerikanska perspektivet att de här sovjetiska missilbaserna håller på att byggas på Kuba. Hur ska USA hantera det här? Vad ska de göra? I den amerikanska ledningen så formulerar man tre olika möjligheter. En är att man gör en invasion av Kuba. En andra är att man bombar Kuba för att förstöra de här missilbaserna. Och en tredje är att man upprättar en flottblockad och hindrar de här sovjetiska fartygen från att anlända till Kuba. President Kennedy fastnar för det tredje beslutet här. Mycket för att de två första, alltså att invadera Kuba eller bomba Kuba, skulle garanterat leda till att man dödar sovjetisk militärpersonal som redan finns på Kuba, och därmed så skulle risken för ett kärnvapenkrig bli väldigt, väldigt stor. En blockad dödar inte direkt någon, utan hindrar Sovjetunionen från att fullfölja sin plan, och då måste den sovjetiska ledningen avgöra, vill de försöka forcera den här blockaden och alltså attackera de amerikanska fartygen? Ja, då är det de som fattar beslutet. Men Kennedy och den amerikanska ledningen försöker här ge en öppning. Titta, det här behöver inte bli krig. Så det är flottblockad som det blir. Och det visar sig att Khrushchev
inte heller vill ha krig. När han får den här öppningen, en möjlighet att inte forcera blockaden utan hejda de sovjetiska skeppen, så tar han den, och den här krisen som har uppstått kan lösas genom förhandlingar mellan Chrusjtjov och Kennedy. Där båda sidor gör, ja, backar på vissa punkter, och så lyckas man till slut göra en överenskommelse. I slutändan så får Sovjetunionen drar undan sina missiler från Kuba i utbyte mot att USA drar undan missiler som de hade i Turkiet då, alldeles intill Sovjetunionen, och lovar att inte invadera Kuba. Och den här upplösningen av Kubakrisen, där då de två supermakternas ledare backar undan från konflikten och ser till att hitta en förhandlingslösning, den brukar ofta jämföras med första världskriget förstås, 1914, där alla statsledarna, ja, gjorde precis tvärtom. Ingen var intresserad av att liksom backa och förhandla på något sätt, utan alla var så inne i att vi måste hålla på vårt lands prestige, så inte kan vi backa undan från ett krig. Men här 1962 kan vi se att statsledarna istället väljer att backa undan och undvika ett krig. Då kan man ju fundera på vad det beror på då. Där man kan ju tänka sig att de kanske hade ovanligt kloka statsledare här i Kennedy och Chrusjtjov. Eller så kan vi kanske tänka oss att här har vi några som har lärt sig av historien. Kennedy hänvisade uttryckligen till första världskriget när han fattade beslut i den här frågan. Att, ja, han tänkte just att vi måste försöka undvika att det blir som det var 1914. Man ska heller inte, tänker jag, glömma bort sammanhanget i vilket det händer. 1914 så fanns inga kärnvapen att ta hänsyn till. Det finns 1962. När Kennedy och Chrusjtjov fattar beslut i den här konflikten, så är båda förstås medvetna om att blir det krig, då är risken stor att det blir just ett kärnvapenkrig där alla går under. Och det påverkar rimligen hur intresserad man är av att faktiskt starta ett krig. Nästa stora punkt i kalla krigets historia blir Vietnamkriget, som blir då USA:s stora kris under det kalla kriget. Vietnamkriget har egentligen sitt ursprung i slutet av andra världskriget, när alltså Vietnam hade blivit ockuperat av Japan under andra världskriget. När andra världskriget är slut så gör sig vietnameserna självständiga, men det här tycker inte Frankrike om, så de skickar dit styrkor, och det blir alltså ett kolonialt frigörelsekrig från 1946 till 54. Där ledaren för den vietnamesiska nationaliströrelsen var den här mannen, Ho Chi Minh. Och just det här att Frankrike går in då och försöker ta tillbaka sin koloni. Frankrike var allierat med USA. Ja, så här ser vi ganska snabbt hur det här går in i kalla kriget då. Vietnam får istället stöd från Sovjetunionen och Kina och blir då kommunistiskt. Eller vi ska, vid den här tiden så behöver vi säga Nordvietnam. För det här koloniala frigörelsekriget är i norra hälften av Vietnam. Och det är Nordvietnam som då blir en kommunistisk stat 1954. Det här frigörelsekriget slutar i att landet delas i två. Den sydvietnamesiska regeringen får stöd från USA för att upprätthålla sin självständighet gentemot Nordvietnam. Varför går USA in i det här då? Ja,
Den vanligaste förklaringen är den amerikanska militärledningens strategiska tänkande vid den här tiden. De dominerades ganska mycket av den så kallade dominoteorin. I Östasien så hade ju Kina blivit kommunistiskt och det hade varit ett krig i Korea där då USA med allierades hjälp hade lyckats stoppa Nordkorea och uppnå då någon slags vapenstillestånd där. Nu tänker sig den amerikanska ledningen att oj, oj, titta, nu håller ett nytt kommunistiskt här. Nordvietnam har redan blivit kommunistiskt. Om vi sitter still och gör ingenting, då kommer de att ta Sydvietnam och sen så kommer det här bara sprida sig till de angränsande länderna. Och till slut kommer liksom hela Asien bli kommunistiskt. Det här brukar ofta kallas för dominoteorin. Tanken att ifall vi låter ett land bli kommunistiskt, då kommer alla de andra att liksom ramla efter som dominobrickor. Så därför går USA in och ger militärt stöd till Sydvietnam för att se till att upprätthålla dess självständighet. Och det här är, så här i efterhand är det lätt att säga att det här är ett gigantiskt strategiskt misstag. Den sydvietnamesiska regeringen är inte demokratisk på något sätt utan en diktatur. Dessutom är rätt så impopulär och korrumperad diktatur. Så återigen ser vi det här utslaget av kalla kriget att det viktigaste är att man inte är kommunist. Då blir man kompis med USA och får USAs hjälp. Sen om man i övrigt är liksom en förtryckande fascist eller något sånt, det lägger sig liksom inte den amerikanska, det amerikanska stödet i. Och det här blir ett av de problem som amerikanerna har i Vietnam, att de kämpar för att upprätthålla en regim som inte ens befolkningen i Sydvietnam vill ha. Och Vietnamkriget blir ju också ett stort amerikanskt nederlag. Många skulle hävda att det här är största amerikanska nederlaget, inte bara under 1900-talet utan egentligen under USAs historia som självständig stat. Vietnamkriget är i hög grad ett gerillakrig. Det är så den nordvietnamesiska armén kämpar och de organiserar också en sydvietnamesisk gerilla, den så kallade Viet Cong, som ofta är de som utkämpar de flesta striderna med USA. Gerillakrig är svårt att avgöra och tar väldigt, väldigt lång tid. Och den sydvietnamesiska civilbefolkningen drabbas av då amerikanska repressalier. Ofta så gömmer sig ju de här vietnamesiska gerillasoldaterna bland civilbefolkningen. Och då sker det som så ofta sker i krig. Att amerikanska soldater blir förbannade, öppnar eld och dödar civilister. Sen används ju också i allt högre grad strategisk krigföring. Nordvietnam bombas intensivt och i Sydvietnam så försöker man använda biologiska stridsmedel, som vi ser här då när amerikanska helikoptrar släpper ut avlövningsmedlet Agent Orange, förlåt, inte biologiska, kemiska stridsmedel ska det vara, för att försöka avlöva djungeln så att man lättare ska komma åt de vietnamesiska gerillasoldaterna. Och det ledde till väldigt mycket otäckheter när människor och djur fick i sig de här konstiga kemikalierna. I slutändan så är Vietnamkriget ett moraliskt och mediamässigt nederlag för USA. De utkämpar ett krig för en regering som är genomkorrumperad och ingen tycker om. Och det ifrågasätts allt mer och mer på hemmaplan. Det är många journalister som är i Vietnam och rapporterar om det här hem tillbaka till USA. Och hela kriget blir mer och mer ifrågasatt och det blir en väldigt kraftig antikrigsrörelse i USA. Och det här leder till att USA drar sig ur
Vietnam 1973. Två år senare kollapsar Sydvietnam och då Vietnam blir ett enat land igen. Kollar man på världen utifrån kalla krigsperspektiv så där i mitten av 70-talet så är alltså, här har vi USA:s lågvattenmärke verkligen. De förlorar ett viktigt krig. De har kraftiga inre problem med den här väldiga antikrigsrörelsen som är kritisk mot den egna regeringens politik, och deras egen militärmakt är demoraliserad av Vietnam-erfarenheten. Så ja, så där på 70-talet så skulle man ju kunna tänka sig att här ser det ut som att det är USA som håller på att förlora kalla kriget och Sovjetunionen kanske kommer att vinna. Men så blir det inte. Sovjet får sin egna kris i slutet av 70-talet. Ja, egentligen pågår det här också under hela 70-talet, men lite bakom kulisserna. Sovjet har ett grundproblem. De har stora ekonomiska problem. Den här ganska tungrodda, kraftigt centralstyrda ekonomin som präglade Sovjet, den funkar inte så där rasande bra. Den har svårt att hänga med i de här kapprustningarna. Det krävs hela tiden en teknisk, industriell utveckling. Och ett tag har Sovjet tänkt med, men på 70-talet så börjar det bli jobbigt för dem. Det börjar kännas av det här. Den ständiga konkurrensen med USA. Dessutom så ökas Sovjets försvarsbörda väldigt mycket på grund av Kina. Kina hade ju blivit kommunistiskt 1949. Men Kinas diktator Mao var aldrig riktigt tillfreds med att vara någon slags andre man i kommunistblocket. Sovjet var liksom ledaren och så var Kina nummer två. Det här gillar inte Mao riktigt, så han börjar med tiden distansera sig från Sovjetunionen. Låta Kina gå sin helt egna väg. Och det blir större och större motsättningar mellan Sovjetunionen och Kina. Och till slut så sker en formell splittring mellan dem där Kina slutar vara allierat med Sovjet då, 1969. Det går faktiskt så långt som att det är strider mellan sovjetiska och kinesiska militärförband längs då den sovjetisk-kinesiska gränsen 1969. Konsekvensen av det här är att Sovjetunionens militära börda mångdubblas. Det är inte nog med att de behöver ha styrkor i Europa för att upprätthålla sin kontroll över Östeuropa, men också för den händelse att det utbryter ett sånt här tredje världskrig. De behöver också ha en massa militära styrkor längs den kinesiska gränsen. För nu då, om det utbryter ett storkrig i världen, ja, då kommer Kina förmodligen att gå emot Sovjetunionen. Det finns i alla fall den risken. Och under hela 70-talet så märks det här av att det kostar för mycket. Och Sovjetledningen börjar kolla efter möjligheter att på något sätt begränsa de här omfattande försvarsutgifterna för att kunna förbättra sin ekonomi. Och det de fastnar för här, det är Afghanistan. Under 70-talet så är hela liksom, ja, Sovjetunionens sydfront då, eller vad vi ska kalla det. Det är Iran, Turkiet, Afghanistan. Det är liksom oroligt där. Turkiet är över den här tiden mer eller mindre en militärdiktatur. I slutet av 70-talet så sker ju revolution i Iran. En islamistiskt präglad revolution i Iran. Ja, Ayatollah Khomeini. Och i Afghanistan så tar då en kommunistisk regering makten, men det här protesteras av då i synnerhet då islamister, och det blir mer eller mindre ett inbördeskrig i Afghanistan.
Och nu är det så där att både Turkiet, ja, Turkiet var och är NATO-medlem, så där var det lite farligt att ge sig in. Iran var också ett väldigt kraftigt amerikanskt intresseområde, så där det skulle kunna leda till en ganska allvarlig konflikt om Sovjet försöker ge sig in där. Och där är det för övrigt så kaotiskt med den här islamistiska regeringen som tagit över, så det håller man sig kanske utanför, men Sovjetledningen tänker sig att Afghanistan känns ju rimligt där. Det är en kommunistisk regering, så vi kan liksom inte anklagas för att vi bara invaderar ett land, utan vi invaderar ju ett land därför att stödja en existerande regim emot då en massa motståndare. Och de tänker sig att det här ska gå förhållandevis snabbt och smärtfritt, att hjälpa den afghanska kommunistregeringen att slå ner motståndet och därmed få en stabil och säker allierad på sydfronten som något kommer att minska på de sovjetiska militära utgifterna. Följden blir Sovjetunionens invasion av Afghanistan 1979. Och det här blir ju Sovjetunionens Vietnam. Den här idén om att det skulle gå relativt snabbt och smärtfritt funkar inte alls, utan de fastnar ju i ett gerillakrig mot då de här afghanska talibanerna och olika islamistiska krigare som kommer dit, de så kallade mujahedin. Ja, här drabbas de av samma sak som USA gjorde i Vietnam. Det börjar kosta en massa mer pengar än vad de hade tänkt sig. Och dessutom så blir militären demoraliserad av att det här blir så jobbigt och de aldrig kan lyckas vinna det. Utifrån detta kommer vi fram till Sovjetunionens sönderfall. Det här Afghanistankriget pågår under egentligen hela 80-talet. Och situationen för Sovjet förvärras när USA får en mer aggressiv president under Reagan, som vi ser här till vänster på fotot. Och Reagan sätter igång en ny kapprustning som ytterligare ökar Sovjetunionens problem. Sovjetunionens ledare under andra hälften av 80-talet, Mikhail Gorbachev, som vi ser till höger här i soffan, han försöker reformera det sovjetiska systemet, dels få till en mer fungerande ekonomi, men också genom att tillåta mycket större öppenhet och yttrandefrihet. Men det visar sig när Gorbachev då tillåter folk i Sovjetunionen och i Östeuropa att uttrycka sig som de vill, då visar det sig att folk överlag är väldigt, väldigt missnöjda med det sovjetiska herraväldet. Och då undermineras hela idén med att Sovjetunionens dominans skulle vara berättigad på något sätt. Det blir väldigt svårt att säga att vi är för folket och vi gör rätt sak när folket självt protesterar så kraftigt och säger det här funkar inte, det här är ingen bra. Det avgörande kommer i Berlinmurens fall hösten 1989, när folk i Öst- och Västberlin tillsammans bryter ner den här Berlinmuren. Och den östtyska regeringen vill ju förstås då gå in och liksom stoppa det här, men Gorbachev vägrar ge Sovjet stöd till detta. Han har insett att om vi ska rädda Sovjetunionens position på något sätt, då måste vi koncentrera oss på själva Sovjet. Han är inte beredd att ta strid för att upprätthålla Sovjets kontroll över de här östeuropeiska staterna. Så han säger att östtyska regeringen att klara sig själv. Och då vågar inte de göra någonting emot den här folkresningen i både Öst- och Västberlin. Och det här är ju en del av ett mycket större komplex som börjat redan sommar 1989, när de olika östeuropeiska staterna med Ungern i ledningen börjar strunta i att det här liksom med att de måste vara kommunister, utan de börjar öppna gränserna mot väst och låta folk färdas fram och tillbaka. Och
genomförd och att det ska bli demokratiska val och så vidare. I vissa fall så går det här relativt smärtfritt till. Den östtyska regimen bara liksom somnar av mer eller mindre. Samma sak, det är rätt smärtfritt i Tjeckoslovakien när man brukar prata om sammetsrevolutionen 1989. I vissa fall som i Rumänien är det betydligt blodigare, för där sitter, i Rumänien sitter en diktator, Ceausescu, som vägrar släppa ifrån sig makten, så där blir det våldsamheter och människor som dödas för att den kommunistiska regeringen ska störtas. Men det som möjliggör det här är just att Sovjetunionen inte går in. De följer alltså inte den här Brezhnev-doktrinen att gå in och stödja de olika kommunistiska regeringarna i Östeuropa, utan de säger nej, Östeuropa måste vara fritt att bestämma över sig självt. Och det här hälsas ju i hela världen som någonting väldigt positivt, att Sovjetunionen tillåter det här. Men Sovjetunionen självt är egentligen i upplösningstillstånd det här. Gorbachev försöker rädda Sovjetunionen på något sätt, men när väl östeuropeiska staterna har blivit fria från det sovjetiska styret, då börjar också folken inne i Sovjetunionen, som baltstaterna, Estland, Lettland, Litauen, börjar kräva självständighet och så. Och då blir det knepigare, för nu börjar själva liksom Sovjetunionen lösas upp. Det sker en, till slut då, en misslyckad statskupp i Sovjetunionen hösten 1991. När Gorbachev störtas och några så här gammelkommunister ska ta över och med militärens hjälp ta och krossa alla sådana här självständighetsrörelser och återställa Sovjetunionens position. Men folket i Sovjetunionen protesterar mot det här, går ut på gatorna och demonstrerar till Gorbachevs stöd, så den här kuppen kollapsar och Gorbachev återinsätts som ledare för Sovjetunionen, men egentligen mest för att ta emot alla Sovjetunionens delars krav på självständighet som man då tvingas acceptera, och Sovjetunionen upplöses. Då kan vi fråga oss, varför vann USA det här kalla kriget då? Vad var det som gjorde att de i slutändan stod som någon slags segrare här när vi är framme vid 1991? Ja, dels kan vi tänka oss, förutsättningsmässigt så var USA starkare från start. Så de var mindre skadade av andra världskriget. De hade ett starkare och mer robust ekonomiskt system, och det här gav dem egentligen bättre förutsättningar än Sovjetunionen att hänga med i den här kapprustningen och så i långa loppet. Det här gjorde inte att det var givet på något sätt att USA skulle vinna. Vi såg ju att de hade sin egen kris i samband med Vietnam där, men de hade ändå något bättre förutsättningar än Sovjetunionen från start. Väldigt betydelsefullt blir att Kina bytte sida. Att de som från början var allierade med Sovjetunionen bryter sig ut och blir liksom, ja, kör en självständig politik som i praktiken innebär att, enligt det här kalla krigstänkandet, att min fiendes fiende är min vän, så blir Kina snarast kompis med USA under den här perioden. Och det ökar, som vi har sett, och Sovjetunionens försvarsbörda väldigt mycket. Och bidrar då till de här ekonomiska problemen som blir väldigt, väldigt avgörande. Det är också viktigt att lyfta fram USAs ideologiska övertag. För alltså, de stod ju för de här olika idéerna om hur världen skulle organiseras och styras. Och så. Och Sovjetunionens idé om liksom arbetarnas och böndernas revolutionära paradis lät ju väldigt bra. Men den här fina idén stämde ju inte överens med hur de sovjetstyrda områdena fungerade i verkligheten. Och här blir ju Berlinmuren den uppenbara symbolen för det.
Och det här kan naturligtvis smarta amerikanska ledare använda för att peka på liksom, men vad är det här för system som ni har egentligen i öst? Är det här någonting som resten av världen verkligen är intresserad av? Och det kan de ju verkligen göra genom att bara peka på Berlinmuren. Titta här, ett land som måste liksom stänga in i sin egen befolkning. Vad är det för slags land? Är det eftersträvansvärt? President Reagan kan ju liksom, ja, när han besökte Berlin, som han sa liksom när han besökte Berlinmuren: Mr. Gorbachev, tear down this wall. Riv ner den här muren. Varför har ni den? Och det där blir en motsättning som gör att, ja, Sovjetunionen får väldigt svårt att hävda sig, att säga att de verkligen står för någon slags fint samhälle, när i verkligheten ser ut sådan att de måste bygga murar för att hindra den egna befolkningen från att fly till väst. Slutligen, droppen som får bägaren att rinna över är Afghanistankriget. Sovjets invasion av Afghanistan, som var tänkt att vara någonting som skulle underlätta för deras ekonomiska och militärstrategiska positioner, blir ytterligare börda. Ett krig som aldrig tar slut och som demoraliserar deras militära styrkor, som var liksom, ja, den sista garantin för landets inre stabilitet. Så USA vinner. Och därmed är kalla kriget slut. Nu, när man håller på att diskutera kalla kriget, så blir väldigt mycket de här stora politiska rörelserna. Det är USA mot Sovjetunionen, och i den mån enskilda personer kommer in, så är det de här statsledarna. Det är Kennedy och Khrushchev och Gorbachev och Reagan och så. Men jag tänkte avsluta med att lyfta fram en enskild person som kom att påverka världen väldigt, väldigt mycket genom sina handlingar. Och han har mer och mer blivit omtalad som mannen som räddade världen. I historieböcker så talas det alltid om Kubakrisen 1962, som det tillfälle då världen stod närmast ett kärnvapenkrig. Men det finns faktiskt en situation då, ja, många skulle hävda att vi faktiskt var ännu närmare ett kärnvapenkrig. Och det var den 26 september 1983. Och den här mannen som då spelar en avgörande roll för att det inte blir ett kärnvapenkrig då, han heter Stanislav Petrov, eller heter, för närvarande så lever han fortfarande även om han har gått i pension. 1983 så var Petrov, han skötte det centrala missilvarningssystemet i Moskva. Det var det som var till för att varna ifall då amerikanerna skickade kärnvapenmissiler mot Sovjetunionen, så skulle de här olika radarsystemen och sensorerna känna av detta och varna, så att Sovjetunionen kunde dra iväg sina kärnvapenmissiler mot USA. Det var det som den här terrorbalansen byggde på. Om ni atombombar oss, så atombombar vi er tillbaka. Det som händer den här dagen är att Moskvas varningssystem sätter igång och varnar för att nu är en missilattack på väg. Och när det här händer så har då Petrov, som den ansvariga för stationen, han har då ett par minuter på sig att avgöra, ja, hur han ska hantera det här. Och det han ska göra då enligt protokoll, det är då, kommer det varning om att missiler är på väg, då har ju liksom USA startat tredje världskriget. Så ja, då ska han rapportera det till sina överordnade, som direkt ska då fatta beslut om, ja, okej, vad gör vi i den här situationen? Och det de hade han gjort på det sättet, att han skickade varningen, då skulle ju förmodligen Sovjets militärledning ha sagt att okej, då är det tredje världskriget, då drar vi iväg våra missiler. Men Petrov gör inte det här. Han tror inte på det här datasystemet. Han
var av uppfattning att det var ganska opålitligt och inte funkade så himla bra. Och det finns också de här signalerna som kommer in tyder på att det är bara 7-8 missiler som USA ska ha skickat iväg som är på väg emot Sovjetunionen. Och det verkar konstigt. Hade de satt igång ett överraskningsanfall, då hade de dragit iväg alla sina hundratals missiler för att liksom totalt slut Sovjetunionen. Så Petrov tror, han misstänker att det här är ett falskt larm. Och det är det han rapporterar upp också. Han säger att det här är inte något riktigt larm, det är något fel i systemet. Så ni behöver inte bry er. Och han hade rätt i det här, förstås. USA hade inte dragit iväg några kärnvapenmissiler, utan det var några solreflektioner som det här systemet felaktigt hade uppfattat som inflygande missiler. Så genom att stoppa det här, så stoppar han risk för ett kärnvapenkrig. Hade han istället valt att tro på systemet och rapportera upp, då är risken väldigt, väldigt stor att hans överordnade hade helt enkelt dragit iväg missiler mot USA. Och då hade vi fått ett omfattande kärnvapenkrig. Så ja, här har vi ett tydligt exempel, tycker jag, på hur en person kan påverka hela världen väldigt, väldigt betydelsefullt.